Men nu skulle jag alltså få spela riktig teater för första gången, om jag fick tro Stadsteaterns Gunilla Berg. Kanske läste jag därefter att Jean Genet i själva verket var en självförbrännande bög, mördare och fängelsekund, vars pjäser av förståsigpåarna ansågs alldeles fantastiska. Men det hindrar inte att jag fortsatte att nöta in mina repliker med en gnagande känsla av att vi allesammans var lurade, både ensemble och publik. Att alla bara låtsades förstå något som inte gick att förstå. Men jag behövde jobbet, så jag höll käft och streta på. Jag skulle spela pjäsens revolutionär, en ganska blygsam roll, och 3-4 veckor in på repetitionstiden hade vi det som kallas mittkollationering, ett slags avstämning där alla fick säga sin mening. Nu hade den där känslan av att vara lurad spridit sig till flera av skådespelarna. Vi var många som var tveksamma över pjäsens egentliga kvalitet. Gunilla Berg sa, är det någon som vill säga något? Jag viftade med handen. Ja, jag måste säga att jag fattar inte ett skit. Först blev hon sur. Sen bröt hon ihop. Snyftade av självömkan. Om du inte förstår, Claes, så innebär det ju att jag är en dålig regissör. Nu klev några andra skådespelare fram till hennes försvar. Jag visste att de hade lika svårt för pjäsen som jag, men vid åsynen av en regissör i tårar bytte de sida. Nu blev det jag som var skurken, inte Jean Genet och definitivt inte Gunilla Berg. Hur kan du säga så, sa en av dem. Hur kan du vara så grym? Jag försökte rädda situationen genom att svamla något om att det ju inte var själva pjäsen jag inte förstod, utan min egen roll. Gunilla Berg snöt sig. Några kramar delades ut. Mötet upplöstes i förvirring. Sen kom premiären och en fisförnäm GP-kritiker gav förstås balkongen 5 i betyg. Publiken tycks dock ha haft samma uppfattning som jag, för under veckorna som följde blev salongen allt tommare. Till slut var vi fler på scen än i salong.